Skit, vilken jävla skit. Ja. Jag är som en jävla nolla för henne. Det finns väl ingen brud som kan hänga på en sån jävla strulputte som dig. Va, det får du väl haja. Du? Ja, vad är det? Vad fan bryr du om mig för? Oh, det är så här, vet du, att om du ser en polare glida iväg på ett isflak rätt ut i forsen, då måste du försöka göra någonting åt det. Jag kan ta och trycka dit den där kåpan i bussen. Så här skrot är klart att åka iväg sen. Känns så jävla meningslöst. Hon blir liksom svetsar Katrineholm hela livet. Men kommer du ihåg Åke Nilsson, han som fick en järnbalk över ryggen? Hade du sagt det till honom, det hade du fått på käften. Han jobbade i produktionen i 47 år. Han var med från början. Och kämpa för såna här grejer som du tar för självklart. Och som semester, sjukförsäkring och pension. Även om inte du går och tänker på pension nu. Men såna snubbar, de har liksom varit med och kämpa för er, va? Åke Nilsson, det var egentligen en riktig hjälte. Men nu för tiden är det bara direktörerna som får vara hjältar, verkar det som. Men det är ju fel, vet du. Det är vi som är hjältar. Det är vi som kan någonting, eller hur? Mm. Jag är färdig. Ah! Hej, gumman. Har du vaknat? Ha? Du vet, det behöver inte vara så pyt livet. Vet du, fixa till det med din tjej, vet du. Så går några år, vet du. Sen kommer det såna här små kilar. Du vet, när en sån här liten madame kommer in med fika på morgonen åt den, va? På fars dag, du vet, jag knäcker varenda applådåska som de där rockbanden river ner. Eller hur? Ja. Där, knalla upp till mamma nu ska jag se, så får du lite frukost i magen. Så. Du, det där med Stavanger, det är en helt okej dröm, va? Men för att komma dit så måste du ju kunna någonting. Det tar ju några år. Mm. Jag måste dra nu. Förresten så blir det ingen Stavanger för min del, för jag skulle ändå aldrig klara av det. Jo då! Du, jag ska hjälpa dig så du blir den bästa svetsan på hela verkstaden. Och sen när du kommer till Stavanger och lägger dina svetsar. Du, de kommer inte ens ha en chans att hitta skarven på sina röntgenplåtar. Du är galen. Hej då. Du, vi börjar imorgon, va? Frisk och utvilad kropp. Det har inte hänt mycket här idag inte. Fy fan vad äckliga är halsen då. Jävla skitjobb. Ja, det kan bli så. Men du vet, när du kommer hem på kvällen, va, och lägger en loska i muggen, då flyter han. Men när jag kommer hem och lägger den, va, då sjunker han. Han är svart som en jävla gråsten. Mm.
är det för fel? Vad går det? Vi kommer inte hinna till nästa gig. Kolla luftlinjen. Ja, vad är den då? Tjena. Tjena. Har jag du någonting av det här? Va? Har du skiftdäcken? Ja, det ligger där. Jag gör upp, jag fryser i här. Ska fan vara med till din rockgrupp och sitta infrus i en buss, jävlar. Det var ballkonsert igår. Ja, kul att du tycker det. Jag var lite dragen så jag missade det. Jaha, du. Du, den här Nina. En trevlig tjej. Vadå då? Jo, jag träffade henne efter konserten. Vi snackade lite på hotellet. Ja, vad sa ni då? Jo, vi snackade en massa, men... Hon snackar mest om dig. Ja, du kan prova att starta nu! Ja visst, grejer. Perfekt. Det är Amerika som gäller nu då. Ja visst, men först blir det nog Hallstahammar. Ja, lycka till då. Detsamma. Tack för hjälp. Thank you.